När jag kom till Sverige första gången visste jag inte hur länge jag skulle stanna. Jag trodde det skulle vara 2 eller 3 år, lagom för att få erfarenhet och se en ny del av världen. Jag kom med en resväska, några foton, ett lexikon och hoppet att inte känna mig allt för främmande. De första månaderna var röriga. Jag letade bostad, lärde mig de viktigaste orden och försökte hitta rätt i vardagen. Mataffärerna var annorlunda, gatorna renare, människorna artiga men reserverade. Fast mycket imponerade mig kände jag mig ofta ensam. Jag var hela tiden omgiven av ljud, regler och vanor som inte hörde till min värld. Men långsamt förändrades något. Inte plötsligt utan steg för steg. Jag vet inte när det hände, men plötsligt kände jag mig inte längre vilse i spårvagnen. Vägen till jobbet kunde jag utantill. I mitt favoritbageri kände de igen mig. Jag visste när torget hade färsk frukt. Det var små saker som fick mig att känna att jag inte längre bara var besökare. Under den här tiden träffade jag min partner. Det var ett möte som kändes lugnt och naturligt. Vi sökte inget stort, men livet hittar ibland sin egen väg. Vi lärde känna varandra, pratade mycket, skrattade ofta och hittade en gemensam rytm. Det var inte perfekt, men det var ärligt. Jag trodde aldrig att jag skulle tänka på att starta familj här. Tanken kändes för stor för mitt lilla nya liv i ett främmande land. Men den kom. Först svagt, sedan tydligare, tills den inte gick att ignorera. Det hände en stilla kväll när jag satt ensam och tittade ner i min kopp. Plötsligt kände jag att jag hade landat. Inte helt, men tillräckligt för att tänka på framtiden. Och i den framtiden stod plötsligt bilden av ett barn. Ett barn som skulle kunna 2 språk, 2 kulturer. Ett barn som skulle födas i Sverige men ändå bära en del av mitt hemland. Jag visste inte om jag var stark nog för ett sådant ansvar i ett land som fortfarande var nytt. Men jag visste att tanken inte skulle försvinna. Den var där, mjuk, varm och ändå allvarlig. Senare den kvällen la jag mig, släckte lampan och lyssnade på regnet mot fönstret. Jag tänkte på hur mitt liv hade förändrats sedan jag kom hit. Och jag tänkte på hur det kanske skulle förändras mer. Den natten somnade jag sent. Men jag kände att något inom mig hade rört sig. Något som inte gick tillbaka. Det var början på en ny berättelse, även om jag inte visste vart den skulle leda. Dagarna efter den kvällen blev det tydligt att tanken på ett barn inte var en nyck. Den stannade. Den dök upp i stunder när jag inte väntade det. När jag handlade, på väg till jobbet, till och med när jag vaknade. Det var ingen påträngande tanke, mer en lugn påminnelse jag inte borde ignorera. Jag började fundera på vad det skulle betyda att få barn i Sverige. Jag föreställde mig hur jag gick med barnvagn genom gatorna. Jag såg mammor vid busshållplatsen och undrade om jag kunde bli en av dem. Jag såg par i parken sitta på en filt med sina bebisar och kände både längtan och respekt. Många tankar snurrade i mitt huvud. Jag undrade om jag skulle ha nog stöd när min familj är så långt borta. Jag undrade om jag skulle klara att förstå läkarbesök på svenska. Om mitt barn en dag skulle säga att det inte vet var det hör hemma, eftersom vi kommer från olika världar. Dessa tankar gjorde mig inte ledsen. De gjorde mig mer vaken. De tvingade mig att vara ärlig mot mig själv. En kväll visste jag att jag måste prata med min partner. Jag ville inte att denna önskan bara skulle finnas i mitt huvud. Jag ville veta var han stod. Om han kunde tänka sig ett sådant liv. Om han såg samma riktning som jag. Vi satt vid köksbordet. Dagen hade varit lång och vi hade inte mycket energi. Ändå var det rätt ögonblick. Jag såg på honom och sa tyst. Jag har tänkt ett tag på hur vår framtid kan se ut. Han lade ner besticken och tittade på mig. Utan brådska, utan stress, bara uppmärksamt. Jag sa att jag kunde tänka mig att bilda familj. Kanske inte direkt, men inom rimlig tid. Jag förklarade att jag nu känner mig så trygg här, att jag är redo att tänka på det. Jag sa också att jag är rädd. För ansvaret, för avståndet till min egen familj. För allt nytt som skulle komma. Han teg först, men det var ingen obehaglig tystnad. Han tänkte. Sedan sa han något som rörde mig djupt. Jag har också tänkt på det.
Kanske inte lika konkret som du. Men jag kan tänka mig ett liv med ett barn. Särskilt med dig. Jag kände mig plötsligt lättare. Inte för att allt var bestämt, utan för att vi hade öppnat oss. Vi pratade länge vidare. Om frågor som ingen av oss kunde svara på. Om hopp, om rädslor. Om det som gör oss starka och det som gör oss osäkra. Det var ett samtal som inte löste något, men som förändrade allt. Från den stunden visste vi att vi inte bara var två som bodde ihop. Vi var två människor som var redo att tänka längre. Jag gick och la mig senare än vanligt den kvällen. Och även om framtiden var oklar kändes den närmare. Mer greppbar. Inte som en dröm, utan som något som faktiskt kan hända. Kanske var det den verkliga början. Inte graviditetstestet, inte födseln, utan detta samtal. Det tillfälle då vi båda för första gången såg åt samma håll. Efter att vi pratat om våra önskningar förändrades vardagen tyst. Det fanns inget ögonblick då vi sa, nu börjar vi. Istället växte en insikt i oss att vi var på väg dit. Inte hastigt, utan medvetet. Jag märkte att jag såg på världen annorlunda. När jag såg en gravid kvinna på bussen stannade blicken längre. När jag passerade ett apotek undrade jag om jag en dag skulle köpa vitaminer där. Jag iakttog människor noggrannare. Föräldrar som talade tålmodigt med sina barn. Par som sköt barnvagn över kullersten. Mor- och farföräldrar som hämtade sina barnbarn från förskolan. Alla dessa scener verkade tidigare som små gatuhistorier. Nu kändes de som bilder ur en framtid som kanske också kunde bli min. Min partner och jag pratade oftare om praktiska saker. Ibland mitt på dagen, ibland sent på kvällen. Vi pratade om hur mycket stöd vi skulle behöva. Hur vi kunde ordna jobbet. Vilket ansvar vi båda ville ta. Det var inga romantiska samtal utan ärliga. Och just därför gav de mig trygghet. Till slut kom punkten då vi båda kände att vi var redo. Inte perfekt förberedda, men tillräckligt för att våga steget. Det fanns inga firanden, ingen speciell anledning. Bara en kväll när vi satt i soffan och jag sa, jag tror jag är redo. Han såg överraskad ut, men hans ansikte mjuknade genast. Jag också, sa han. Därmed blev en önskan ett beslut. De följande veckorna kändes märkliga. Å ena sidan var allt som vanligt. Jag gick till jobbet, skötte hemmet, ringde min familj utomlands. Å andra sidan visste jag att vårt liv snart kunde förändras. Bara tidpunkten var osäker. Jag fokuserade mycket på min hälsa. Jag gick till barnmorskan, fick råd, ställde frågor som kändes pinsamma men viktiga. Då märkte jag igen hur jobbigt det kan vara att förstå medicinska ord på svenska. Jag fick fråga mycket och ibland be barnmorskan förklara med enklare ord. Men hon var vänlig och tålmodig. Det var en av de första gångerna jag kände att den svenska vården är strikt men pålitlig. Min partner följde med på vissa besök. Det gav mig en känsla av trygghet. Det var skönt att inte gå igenom fasen ensam. Vi såg tillsammans till att jag sov nog, åt hälsosamt och lyssnade mer på kroppen. Under den tiden kände jag hur vi förändrades som par. Vi blev lugnare med varandra. Vi lyssnade noggrannare. Vi tog mer tid för samtal. Och sedan kom en morgon som förändrade allt. Jag vaknade tidigt. Jag visste inte varför. Ute var det fortfarande mörkt. Jag gick upp, gick till badrummet och gjorde testet som legat i lådan i dagar. Jag trodde jag var lugn, men mina händer skakade lite. Testet låg på handfatets kant. Sekunderna kändes längre än vanligt. När jag tittade var resultatet tydligt. Jag satte mig på badkarskanten och andades djupt. Jag var inte chockad, inte överväldigad. Det var en känsla som lugnt strömmade genom kroppen. Som om mitt inre redan visste att stunden skulle komma. Jag la handen på magen, även om inget kändes, och viskade, det börjar. Sedan gick jag till sovrummet och satte mig bredvid min partner. Han öppnade ögonen halvt och såg trött på mig. Jag räckte honom testet. Han behövde en stund för att vakna. Sedan såg jag hur hans ögon vidgades. Och plötsligt kom det där leendet. Inget högt, inget triumferande. Ett varmt, ärligt leende som visade att vi var redo.
Vi kramades. Inga ord behövdes. I det ögonblicket började vi ett nytt kapitel. Inte långt borta, inte någon gång, utan här i Sverige. I ett land som en gång var främmande och nu skulle bli platsen där vårt barn växer upp. De första månaderna av graviditeten känns speciella för många, men i ett främmande land känns de ännu mer annorlunda. Det var en blandning av glädje, osäkerhet och en tyst rädsla att göra fel. Samtidigt kändes allt otroligt nytt, som om jag började om mitt liv. De första veckorna efter det positiva testet var fulla av fysiska förändringar. Min kropp kändes tyngre men också mjukare. Jag märkte att jag blev tröttare snabbare. På morgonen tog det längre tid att vakna och på kvällen gick jag till sängs tidigare. Jag visste att det var normalt, men de minsta förändringar gjorde mig osäker. Ett av de första stegen var ett besök hos barnmorskan. Vägen dit var inte lång, men kändes som ett stort steg. I väntrummet satt jag mellan andra gravida kvinnor. Många verkade lugna och avslappnade. Några pratade på svenska och jag hörde ord som barnmorska och ultraljud som jag kände till men aldrig hört så här. När mitt namn ropades reste jag mig och försökte dölja min nervositet. Barnmorskan hälsade vänligt. Jag gillade hennes lugna sätt. Hon förklarade allt tydligt och utan stress. Ändå behövde jag koncentrera mig för att förstå varje ord. Ibland bad jag henne säga saker på ett annat sätt. Hon gjorde det utan att tveka och det gjorde allt lättare. Första ultraljudet var ett ögonblick jag aldrig glömmer. Jag såg bara en liten punkt på skärmen, men den rörde något i mig som jag inte kan beskriva. Barnmorskan visade det bankande hjärtat. Det var pyttelitet, men ändå så starkt. Jag höll andan som om jag kunde hindra stunden från att försvinna. När jag senare gick ut från mottagningen kändes luften kallare än innan. Men inom mig fanns en värme som inte försvann. Min partner och jag började dela ännu mer. Han ville veta allt, hur jag mår, vad barnmorskan sagt, vad vi ska göra härnäst. Han ställde fler frågor än jag och ibland skrattade jag för han var nervösare än jag. Men det var skönt att ha någon bredvid mig som gick in i denna nya värld med mig. Ändå fanns dagar då jag kände mig överväldigad. Blanketterna jag fick var långa och komplicerade. Många begrepp kände jag inte till. Jag satt ibland med lexikon på bordet och försökte förstå vad som krävdes. Ibland ringde jag Försäkringskassan och kände hjärtat slå snabbare av rädsla för att säga fel. Personerna i telefonen var artiga men inte alltid tålmodiga. Och vissa dagar kände jag mig mycket ensam. I de stunderna blev jag medveten om hur långt borta min familj var. Jag tänkte på hur det skulle varit i mitt hemland. Min mamma skulle ha följt mig till läkaren. Min syster skulle ha lagat soppa åt mig. Min moster skulle ha gett mig råd som hon lärt av sin mamma. Här behövde jag ta reda på mycket själv. Och även om jag var stolt var det ibland jobbigt. Men det fanns också fina stunder. Små oväntade ögonblick som visade att jag inte var så ensam som jag trodde. En kollega som kom med te när jag mådde illa. En äldre kvinna på bussen som erbjöd sin plats utan att fråga varför jag såg trött ut. En vän från språkkursen som berättade hur hennes graviditet i Sverige var. Dessa gester var små men gjorde vardagen lättare. Varje vecka växte magen lite och med den min koppling till det nya livet. Sakta blev osäkerheten en lugn förväntan. Jag började glädja mig åt framtiden. Inte bara på barnet, utan också på personen jag skulle bli. För jag kände att jag inte bara skulle bli mamma. Jag skulle också bli en starkare version av mig själv. En kvinna som skapar ett nytt liv i ett främmande land och fyller det med kärlek. Varje vecka förändrades kroppen tydligare och till slut märkte andra det. Kollegor såg på mig annorlunda. En kassörska frågade försiktigt om jag behövde hjälp att bära. Till och med främlingar log mot mig på gatan, som om magen var en inbjudan att vara vänlig. Det var märkligt men också fint. För första gången kände jag mig inte bara som utlänning utan som del av en gemenskap som förstod något mycket mänskligt. Mest märkte jag skillnaden på jobbet. I början försökte jag fortsätta som vanligt,
Men så småningom blev vägen till tåget jobbigare och långa möten tog mer energi. Min chef sa en dag att jag skulle säga till när jag behövde stöd. Det var en kort mening, men den betydde mycket för mig. I mitt hemland skulle troligen hela familjen ha lagt sig i. Här var det annorlunda. Här fick jag lära mig att själv säga till när något blev för mycket. Jag behövde förklara mina gränser istället för att andra visste dem automatiskt. Det var ovant, men gjorde mig mer självständig. Barnmorskebesöken blev oftare. Magen blev rundare och varje gång barnmorskan lät hjärtat höras kände jag ett tryck i bröstet jag inte kunde beskriva. Det var både ansvar och ömhet på samma gång. En känsla som gjorde mig tyst. Ibland behövde jag blunda i rummet för tanken att en liten människa växte där och snart skulle förändra allt. Min partner blev lugnare under den här tiden. Han ställde färre frågor än i början, men observerade mer. Han rörde ofta min mage, ibland kort, utan ord. Jag gillade dessa tysta gester. De påminde mig om att vi upplever det tillsammans, även om vi känner det olika. Språket spelade nu större roll än någonsin. Jag behövde slå upp ord om och om igen. Mödravårdsjournal, detaljerat ultraljud, fostervatten, kontrollbesök. Vissa begrepp kändes nästan ovänliga eftersom de var så tekniska. Men jag vande mig vid dem. Jag lärde mig hur man ställer frågor rätt. Jag lärde mig när jag skulle be om förklaring. Och jag lärde mig att man inte är svag om man inte förstår. Men allt var inte svårt. Det fanns många stunder som gjorde mig lycklig. När jag kände de första små rörelserna kunde jag knappt tro att det kom från min egen kropp. Jag lade ofta handen på magen och väntade på nästa rörelse. Ibland satt jag länge, så för det var det enda som verkligen lugnade mig. Jag började också fundera mer på min nya roll. Jag undrade hur mitt barn skulle se världen senare. Skulle det känna sig mer svenskt eller mer som jag? Skulle det tycka om båda kulturerna? Skulle min accent störa eller tycka den var rolig? Jag visste att dessa frågor inte behövde svar. Inte nu. Men de följde mig och det kändes rätt. Graviditeten gjorde mig känsligare för allt runt mig. För kylan i den svenska vintern, för vänligheten från främlingar, för avståndet till min familj. Jag märkte hur mycket jag saknade dem, särskilt min mamma. Det fanns dagar då jag gärna velat höra hennes råd, bara en kort mening. Bara en röst som säger, det blir bra. Men samtidigt visste jag att denna erfarenhet gjorde mig starkare. Jag lärde mig att lugna mig själv. Jag lärde mig att fatta beslut utan att kunna fråga någon. Och jag lärde mig att lita på min egen känsla. När magen till slut var så synlig att ingen kunde tvivla kände jag mig inte längre bara som kvinna i ett främmande land. Jag kände mig som någon som bygger ett hem. Inte av möbler eller traditioner utan av hopp. När jag nådde de sista veckorna av graviditeten kändes kroppen både främmande och bekant. Jag var tyngre, långsammare och tröttare. Samtidigt var jag lugnare, klarare och säkrare än någonsin. Det var som om kroppen förstod vad som väntade och förberedde mig steg för steg. Besöken hos barnmorskan blev nu ännu tätare. Jag visste nu exakt hur vägen till mottagningen luktade, hur stolen gnisslade och hur barnmorskan uttalade mitt namn. Jag kände rutinerna, blodtryck, ultraljud, korta samtal. Ändå var varje besök nytt eftersom varje gång lade till en bit verklighet. Jag såg hur bebisens huvud sjönk lägre. Jag hörde hur hjärtat slog regelbundet. Och varje gång gick jag ut med en känsla som både lugnade och skakade om. Den fysiska belastningen blev tydligare. Det fanns dagar då jag knappt kunde sova. Jag vaknade ofta för magen var i vägen eller benen krampade. Jag gick som en långsammare version av mig själv och varje steg kändes tungt. Men märkligt nog störde det mig inte så mycket som jag trott. Jag sade till mig själv att besvären var tecken på att barnet växer friskt. Min partner blev ännu försiktigare under denna tid. Han såg till hur jag rörde mig, om jag drack nog och vilade tillräckligt. Ibland var det nästan för mycket, men jag visste att det kom ur omsorg. Vi tillbringade många kvällar i soffan, pratade lite och lyssnade på vår andning.
Livet blev långsammare och det gillade vi båda. Under de sista veckorna förstod jag verkligen hur annorlunda det är att bli mamma i ett främmande land. Jag måste påminna mig om saker som andra kvinnor självklart kände till. Vart åker man när värkarna börjar? Hur anmäler man sig på sjukhuset? Vilka papper behöver man? Vem hjälper en att fylla i ansökan om föräldrapenning? Jag googlade mycket, ibland för mycket, men det var mitt sätt att behålla kontroll när mycket var okontrollerbart. Ett stort förberedande steg var att välja sjukhus. Vi besökte 2 kliniker och jag minns känslan när vi gick i korridorerna. Korridorerna var vita, luften sval, rösterna dämpade. Jag föreställde mig hur jag skulle ligga där, kanske i smärta, kanske i lättnad. Jag observerade de andra gravida och undrade hur de kände. Det var en märklig plats, inte vacker men full av betydelse. Mest av allt oroade mig avståndet till familjen. Min mamma ville absolut komma, men tiderna passade inte. Hon kunde komma först efter födseln. När jag fick veta det grät jag. Inte på grund av avståndet, utan för att jag velat ha hennes röst bredvid mig de sista veckorna. Men då blev det klart för mig att jag skulle klara den delen själv. Inte för att jag ville vara stark, utan för att jag kunde. Förberedelserna hemma var enklare. Vi monterade spjälsängen, ställde vagnen i hörnet, tvättade de första små kläderna. Jag höll de pyttesmå strumporna och kunde knappt tro att en människa kan vara så liten. Varje kväll öppnade jag lådan med babykläder bara för att titta igen. Det hjälpte mig att förvandla rädsla till förväntan. De sista dagarna före födseln blev jag mycket lugn. Jag kunde inte gå långt, så jag tillbringade mycket tid vid fönstret. Jag såg svenskarna med sina cyklar, barnen som kom från skolan, pensionärerna som rastade sina hundar. Ett helt vanligt kvarter. Och ändå skulle mitt barn växa upp här. Inte i min hemstad, inte på mitt gamla språk, utan här. I denna nya värld. Ju mer jag tänkte på det, desto rättare kändes det. Jag visste att dagen skulle komma när allt skulle bli annorlunda. Och även om jag inte visste hur jag skulle reagera, visste jag att jag var redo. Inte för att jag visste vad som väntade, utan för att jag visste att jag skulle klara det oavsett hur svårt det blir. Spänningen växte, rädslan växte också, men glädjen var större. Dagen då förlossningen började kändes helt vanlig. Inget tydde på att mitt liv om några timmar skulle delas i ett före och ett efter. Jag vaknade tidigt, gick till köket och gjorde te. Min partner var redan på jobbet. Lägenheten var tyst. Jag satte mig i soffan, andades djupt och tänkte på hur lugnt allt var. Då kände jag en lätt smärta som kändes annorlunda än de vanliga besvären. Jag väntade. Kanske var det inget. Men en halvtimme senare kom smärtan igen. Lite tydligare. Jag höll mig lugn, reste mig och gick långsamt genom vardagsrummet. Jag visste att det kunde vara dags, men ville inte få panik. Efter en timme ringde jag min partner. Jag tror det börjar, sa jag tyst. Han frågade inte mycket. Han sa bara att han kommer direkt. Medan jag väntade gick jag i små cirklar i rummet. Jag tände och släckte lampan fast det inte gjorde skillnad. Jag försökte lugna mig. En märklig tanke kom. Jag är i Sverige, i ett land som en gång var främmande och jag ska strax bli mamma. Tanken slog mig så plötsligt att tårar kom. När min partner kom tog han genast min hand. Vi packade väskan, ringde sjukhuset och gick till bilen. Vägen dit var tyst. Jag fokuserade på min andning. Min partner tittade gång på mig som för att se att jag inte försvann. Jag minns utsikten. Grå himmel, blöta gator, människor på cykel. En helt vanlig svensk dag. Och ändå den viktigaste i mitt liv. På sjukhuset togs vi emot vänligt. 2 barnmorskor förklarade allt lugnt. Jag förstod inte varje ord, men jag förstod tillräckligt. De frågade efter min mödravårdsjournal, visade rummet och sa att allt var bra. Deras röster lugnade mig mer än jag väntat. Timmarna gick långsamt, smärtan kom i vågor, ibland stark, ibland svag. Jag klamrade mig vid min partners hand och andades så gott jag kunde. Det fanns stunder då jag trodde att jag inte skulle klara det. Stunder då jag förstod allt och stunder då språket fick mig att ge upp och hoppas att kroppen gjorde resten.
Barnmorskan sa om och om igen. Du gör det bra. Den meningen räddade mig. Och sedan, efter många långa timmar, kom ögonblicket som ingen kan beskriva. Plötsligt hörde jag ett skrik, ett litet klart skrik. Det var en ton som gick rakt in i hjärtat. Inte högt, inte melodiskt, men levande. Jag såg mitt barn för första gången. Så litet, så varmt, så perfekt. Barnmorskan lade det på mitt bröst och allt runt mig suddades ut. Jag såg bara det lilla ansiktet. Och i det ögonblicket kände jag något jag aldrig känt förut. Det var inte eufori. Det var inte chock. Det var en känsla av djup ro, djup förbindelse, djup sanning. Som om mitt liv äntligen avslutat meningen som varit ofullständig i åratal. Jag viskade de första orden som mamma. Hej, jag är här! Min partner grät. Jag grät också. Inte högt, inte förtvivlat, utan av lättnad. Vi hade blivit 3. Barnmorskan gratulerade mig. Hon sa att jag var stark. Jag trodde henne för första gången på riktigt. Senare, när jag låg i sängen och mitt barn sov bredvid mig, tänkte jag på mitt hemland. Jag tänkte på min mamma, mina vänner, barndomens gator. Och plötsligt förstod jag hade nu 2 hem. Ett där jag kommer ifrån och ett där mitt barn föddes. Sverige var inte längre bara ett främmande land. Det var platsen där mitt liv fick en ny riktning. Och när jag tittade på mitt barn visste jag att äventyret bara hade börjat. De första veckorna efter födseln kändes som ett annat liv. Inte som en fortsättning utan som början på ett nytt kapitel med egen rytm. Dagar och nätter flöt ihop. Klockan spelade plötsligt ingen roll. Ibland var jag trött, ibland överväldigad, ibland stilla av lycka. Och ofta allt samtidigt. Bebisen låg bredvid mig, liten och varm, och världen utanför kändes långt borta. Jag hörde ljuden av den svenska vintern. Spårvagnens sus, elementets knäppande, grannarnas mumlande. Förr lät dessa ljud främmande. Nu var de del av vår nya vardag. Min partner och jag lärde känna varandra på nytt. Vi turades om, höll varandra vakna, skrattade åt vår osäkerhet och försökte hålla rädslan borta. Ibland satt vi bara bredvid varandra och tittade på när barnet sov. Dessa stunder kändes som små öar av ro. Jag behövde lära mig mycket. Hur man hanterar svensk byråkrati för en nyfödd. Hur man pratar med barnmorskor som ibland talar för fort. Hur man förstår barnläkaren när han använder ord jag aldrig hört. Det var ansträngande. Och samtidigt förvånande hur snabbt man växer när man inte har något val. Men bredvid alla utmaningar fanns stunder så vackra att jag aldrig glömmer dem. Den första promenaden med barnvagnen genom min nya stad. Doften av nyfallen snö. Blicken från människor när de såg bebisen och log ofrivilligt. Grannen som kom med hembakade kakor och sa att jag kunde ringa när som helst om jag behövde hjälp. En liten mening som var större än den lät. Jag började känna att mitt barn hjälpte mig att se Sverige annorlunda. Inte som främling, utan som mamma. Jag såg lekplatserna och föreställde mig hur mitt barn en dag springer där. Jag såg skolor och undrade i vilken klass det kommer att sitta. Jag hörde barn skratta och tänkte att mitt barn kommer växa upp tvåspråkigt, med 2 världar i hjärtat. Det fanns en kväll då jag stod vid fönstret med mitt barn i famnen. Ute lyste gatlyktorna och kastade varmt ljus på den våta asfalten. Min partner sov utmattad på soffan. Det var tyst i lägenheten, bara barnets andetag rörde luften. Jag såg ut på gatan och tänkte på min väg. På hur jag kommit till detta land med en resväska och ett lexikon. På hur ofta jag känt mig ensam. På hur främmande allt verkade. Och nu stod jag här med mitt barn i famnen i ett hem jag byggt själv. Inte perfekt, inte utan svårigheter, men fullt av liv. Jag kysste mitt barn på pannan och kände för första gången något jag aldrig väntat. Jag kände mig hemma. Inte för att jag förstod allt, inte för att allt var lätt, utan för att jag visste att jag inte längre var ensam. Jag hade en familj, och denna familj gjorde varje plats till ett hem. I det ögonblicket tänkte jag inte på tvivel, inte på rädslor, icke på det som skulle komma. Jag tänkte bara på en sak.
Jag är här. Mitt barn är här. Och det räcker. Det var inget högt, dramatiskt slut. Det var ett stilla, varmt, äkta slut. Slutet på tiden då jag sökte. Och början på en tid då jag fann. Ett hem i ett nytt land. En framtid som vi bygger tillsammans. Och ett litet liv som blir större varje dag. Det är vårt slut. Och samtidigt vår början.